jävla massa folk från Räven i huset, så vi måste bjuda upp några av dem. Det är så att de här männen har ju en förkärlek för den baltiska musiken, och vi har en låt som man kan spela i den genren. Vi tänkte pröva den tillsammans med Räven. Ge dem en till applåd, kom igen. Precis. Vi har spelat upp låten för dem för 30 minuter sedan, men vi pratar ju om professionella här, så jag tror det ska vara lugnt. En liten vals på vinkel kring, mina damer och herrar. Efter levat så skulle vara bråkfeligt. Kom in och se dig kring, det finns ingenting ni kan märka på distansjonen. Förklara situationen, en i hela stället. På en klonsröt eller två med en rädda ämne situationen. Men om ni inte kunde hitta någonting, ingen lugn, det betjänte ingenting. Så får jag be dig gå på mina frågor kvarstår. Du säger mig, du var inte över den svenska vin. Ingen dess något ställ till din tjänstebil. Så det funkar till slut om det är en skämpelighet. Det läses från en folk och fin och väns och gäng och får den spela Charles Massa. Och för finns det ingen, står ute på balkongen. Men om du saknar av det faktum att du får, så är det inte en självdistans. Så får jag rekommendera gula paviljonger. Men det kommer hela, kring det blir en fri stund. På våningen och härifrån, med musik och del. Så vill jag känna till min ikon och menas dess. Kör för kör och våra gitarr. Den större det är jag, men jag står på vilken grön eller väns. Jag försöker, försöker varje gång med att tysta på sången. Det ligger från att acceptera. En gång du bor i sängen, trätt och gång så kommer det en liten stack. Det låg nästa gång, vet du då det fröjda. Känner tänd och färg, ropen vill ju inte göra någon ärlig sång. Kan du ställa sänga vad som är problemet? Är din våran köra ärlig sång eller höger och gitarr och sång? Orsaken sök problemet. För inte håller vi festen, för att förstöra för hyresgästen. Men lite översen kan vad de kräva. Så nästa gång vi ner från hästen, det är på gång jag står för resten. Det blir en ett, hur ser du från henne? Kan det bli en fristad, på våningen ovanför. Med musik och rätt som är så som inte kan komma till deras fest. Då förstår du vår gitarr, den större däcken lämmer dig efter på vilken grön del. Vad du beklagar sett, minnes vid din behagen. Får synen till någon kräftet. Och från mycket flytta kräftet så. Så kan inte tänka jag. Kommer på att jobba bredvid kräftet. Men den 25, 25 är plötsligt bättre. Ingen av fjällena räcker jag ut i rätten. Det går att minns inte Sverige. Fortsätt livet Sverige med ett. Får studier med ett att räcka. Är du med? Det är för i vinet som om du var den sista dagen i livet. Inte god och brinnens lag och ingen enda lag står du skriven. Då är den tämpat bort tiden. Kanske just på grund av vinet. Skål mina vänner, det var fan i mig på tiden. Glädje mina ett hästar. På våran och hälsar. Med musik och dans. Som är just som inte vill gå någon enda stäns. Jag förstår att vår gitarr. Den större dricker vi än. Men i efter på bäckan blev det ett väns. Polisen knäcker på efter lämnet. Det skulle vara bra hur det händer. Kom in och se på kring det kan stämma. Det går till ett hel enda riksdagsjonen. Förklara inte tonen. Här i hela stället för att jag slutar det på. Det är den situationen. För hela är du bjudnet. Då står jag som slipper skuret. Tommen i hela klippin. Det finns hopp om tid innan det ljusnar. Tillåter den förtjusas. Så får du lov att bjuda. Och till en väns för vilken glöm. Det är Räven i huset, Anders Niva. Tack så hemskt mycket för ikväll. Tack!